allting. Ja. Men hur gör vi med nästa fredag är det? Nej, det är inte. Ni får ut fotarna. Vi håller ju på med det här anonymt. Att vi ska lämna in bilder anonymt. Så vi ska kunna gissa vad det var. Vem det var som hade fotat. Ja. Och sen så skulle vi ju även fotografera vad var det mer vi sa. Skräck var det, ja. Djur och växter. Djur, växter, skräck och så anonymt. Det är nog inte det grejen. Det kan man ju ägna åt. Jag ska ju hålla på att fotografera min kurs då. Göra färdigt det, så jag är ju efter det. Rejält efter det.